men hej och varmt välkommen till lilla Arje Vallskvarn. Idag ska vi köra in spannmål och omvandla det till mjöl. Spännande. Och du sitter i en traktor som du har kört ända från Uppsala. Det har tagit oss 6 dagar att åka ner i 30 km i timmen. För att du har lite spannmål som du ska få processerat. Alltså grejen är så här. Det här är ju en del av Pågens verksamhet. Det här är väl Sveriges äldsta kvarn. Det har hållit på sedan 1509 tror jag. Nu ska vi försöka vända här. Det här blir ju jävligt spännande. Det är förstås inte bara vi som tycker att det här är väldigt spännande. Det är också de som står förmodligen runt omkring och tittar på när stadsbon ska hålla på att köra traktor. Och framförallt när stadsbon ska backa med släp här nu. Så, nu kommer du runt. Ja, eller hur va? Ja, ja. Men det här går ganska smidigt va? Den här filmen, den är ju som ni förstår i samarbete med Pågen. Det här har ju varit lite av en dröm för oss att få åka ner hit. Eller det har varit en dröm för mig. Och få åka ner och följa liksom från... Ja, nu får vi inte följa direkt från åkern. Men vi får följa liksom mjölets process till att bli bröd. Och det här är ju den första filmen utav flera stycken som vi gör när vi är här. Idag ska vi vara här på kvarnen och kolla. Och sen så ska vi åka till provbageriet där de experimenterar fram nya brödsorter. Och så ska vi åka till bageriet och sen ska vi åka till gästeriet. Vilket också är otroligt häftigt. Och nu, det här är första steget då när man kommer med som bonde. Precis. På Skånska Möllan. Exakt. Ja, men grejen är så att de köper ju jättemycket från närområdet. Det som odlas här runt omkring. Och då kommer de ju hit. Inte bara direkt efter skörden utan under hela säsongen i princip. Och nu ska vi göra det som bönderna gör. Det är det här jag romantiserar. Jag tycker att det är så mysigt. Jag växte upp med att åka med farfar eller pappa in och leverera liksom in till Sala, till silon. Och nu så ska vi göra precis det. Så då kommer vi glidandes in här och sen så åker man in. Men innan man åker in, vi kommer att hoppa över ett steg som alla gör. Det är det att man lämnar upp ett prov och får det analyserat. De sparar alltså prover på allt som kommer hit i ungefär ett år. För att kunna gå tillbaka och se liksom hur olika batcher har varit. Ja, och med det sagt då så rullar vi in här mot den här. Alltså det är ju en sån anläggning så det är ju helt otroligt vad stor den är. Kan man säga att vi ska följa från ax till limpa? Ja, nästan. Från korn till limpa i alla fall. Det häftiga är att vi får ju köra in här. Ja. Många gånger då måste man ju backa in och då kanske du har sånt här med släp. Då är man ju inte kaxig. Här är då gropen. Det här vi ska tömma var ett spannmål. Jaha. Jo visst, efter att under så lång tid... Alltså man förstår ju inte... Man tömmer det rakt ner alltså. Man tömmer det rakt ner här i. Och det som är feta är att man förstår ju inte vilket otroligt arbete som bönderna har lagt ner innan. För att nå till den här punkten när de nu lämnar över det till nästa steg i kedjan. Och då rullar vi in här lite så här. Och då ska vi tänka på att nu har vi varit upp med ett prov upp till laboratoriet. Man har analyserat och man har tittat på proteinhalt och hur mycket fukt det är i det. Vi ska gå igenom det lite närmare. Japp, japp. Nu kör vi fram den här tills vi står på lagom ställe så att vi kan tömma ur det här rätt ner i gropen. Där ja, snyggt. Grazie. Lyckan hörru. Kan inte du berätta lite kort om du är? Jag heter Helene Söllerhed och jobbar här i Lilla Härje som ansvarig för all spannmål in till Pågen-koncernen. Där jag ansvarar för att vi ska försörja 2 kvarnar. Men du, den här, alltså, nu har vi ju kört hit från våra åkrar. Mm. Ja, inte hela vägen från Uppsala kanske. Men köper ni liksom från hela landet eller hur är upplägget här? Var kommer säden ifrån? Merparten kommer ju givetvis runt om i Skåne. Ja. Men vi har ju även kvarn i Göteborg. Så vi har ett närområde runt Göteborg också, Varaslätten. Vi jobbar framförallt med lokala närproducerande leverantörer som är lantbrukare då. Just av den anledningen att vi vill ha den nära kontakten. Vi vill också kunna känna att vi påverkar morgondagens frukost, vilka spannmålssorter man odlar och hur man hanterar näringskedjan. Vad har du för kapacitet? Hur mycket får du in här? Hur mycket tar ni in per år om man säger så? Totalt tar vi in 100 000 till 120 000 ton.
Här nere har vi kapacitet till 27 000 ton. Vänta, 120 000 ton ungefär. I den här som rullar iväg nu så var det ungefär 10 ton. Mm. Då börjar man få lite perspektiv i hur många såna här rullar hit. Ja, vi kan väl säga som så att vi jobbar med cirka 250 leverantörer. Och vi jobbar även med handelspartners för där finns vissa kvaliteter som vi kanske inte kan uppbringa förra året. Men vi har merparten är mindre leveranser som kommer in. Men cirka 40 ton per leverans är ganska vanligt. Ja, så mer släpp då liksom. Mm. Och augusti är den stora liksom, perioden. Augusti är det då det händer. Jag är så sugen på att komma tillbaka då när man liksom kan nästan åka med skördetröskan och följa hela den processen. För det är bra häftigt. Det är skithäftigt. Men alltså, jag är uppväxt med att min pappa och farfar liksom körde in på morgonen in och de hade liksom kontakt med silon inne i Sala och det liksom, de var med någonstans i hela processen. Idag så upplever man att den där kontakten har blivit liksom ännu tajtare. Att bonden och mottagaren, i det här fallet ni, liksom snackar ihop redan året innan om vad som behövs. Mm. Man säljer på kontrakt numera idag. Ja. Ofta så ringer faktiskt lantbrukaren redan i augusti, september. Vad vill du ha nästa år? Vad ska jag så? Och då ger jag förslag på vilka sorter vi tycker är fantastiska att jobba med. Och vad vi ser som är någonting intressant för oss. Sen när skörden väl kommer så är vi med ute. Vi ställer upp med att ta analyser. Är det moget? Kan vi tröska imorgon? Vi har från man säger, mitten av juli så börjar vi ju jobba här. Och då pågår det när det väl drar igång. Då jobbar vi dygnet runt. Ja. Precis som lantbrukarna. Ja, ja det är så häftigt. Men nu då? Nu är provet godkänt. Mm. Vi har tömt av allting som var här. Mm. Vart tar det vägen nu? Nu kommer det gå ut till, utifrån den kvaliteten du har levererat så går det ut till den behållaren som har den kvaliteten. Och eftersom att vi inte såg att det var något större fel på det så har vi godkänt det, tagit in det. Känns bra. Och där kommer att göras en större analys nu på hela det mottagna provet så att vi har ett betalningsgrundande prov. Så att det säkerställer alla de kraven vi har haft på dig som kontraktsodlare. För jag har ju någonstans sagt att det ska vara en viss proteinmängd till exempel. Mm. Och då banne mig ska det ju vara det också. Just det. Mm. Men du, vi går vidare till nästa del i det hela. Ja, då ska vi upp på labb. Ja, perfekt. Då är det upp för den här trappan antar jag. Ja, just det. Och vad gör vi med det här nu? Nu ska Jörgen här få godkänna varan om den får lov att tippas. Ja. Det är viktigt för oss att det är rätt vara som kommer in så då man får lukta och känna liksom att det känns fräscht. Det är frisk och sund vara. Ibland brukar jag äta på. För det är lite gott att äta, vet jag. Ja. Och det vi också gör en snabb test i vår analysmaskin. För att kolla protein, vattenhalt så att det är okej. Nu kommer vi liksom på vintern, vi har lagrat hemma, då ska vara torrt också. Ja. Så att det är rätt protein. Så att, vi går här till en analysmaskin. Ja. Slänger vi provet här. Så tar den i 10 olika prover. Den ser att du håller 12 och 4 i vatten. Det är ju väldigt bra. Alltså, normalt ska vi under 14 på den årstiden. Ja. Så du har, den är tung, men du har inte så mycket vatten i den. Nej, men det låter som en bra kombination. Ja, det är det ju. Och tungt. Med ett hög rumdykt menar då får vi väldigt mycket mjöl. Mm. Detta är ju själva spannmålssilon. De vi ser här utanför, ja. Tornen, ja. De är upp, det ser ut som stora rör. Ja. De är uppdelade inuti också. Inuti, ja. Ja. Så det är olika med plåtsilosar, betongsilosar, ungefär 50-60 stycken olika varianter. Från 25 ton till 4500 ton. Hur mycket ligger det på kärran där nere? På kärran där nere är väl 10 ton. Nej, så vi tar in det här. Det går in genom gropen och sen går det in med en grovrens. Ja. Efter grovrensen så väger vi det. Ja. Och sen lagras det i silos efter från den kvaliteten som förprovet visar. Och då när vi kör till produktion så tar man då från 5-6 olika burkar här. Och sen går det över ett finrenseri. Och det här ska vi gå igenom nu? Ja. Ja. Var börjar vi någonstans? Efter det här? Ja, vi börjar på ett renseri. Och efter renseriet så, när det är rensat så blötar vi in det. Mjölet ska ha viss vattenhalt. Ja. Och för att kunna utvinna så mycket mjöl som helst så vill jag ha sägar och skål. Ja. Och då blir det ju säkert när vi blötar upp det. Just det. Och så även går det in i frövitan vatten.
Ja. För när vi maler så torkar vi samtidigt för en process. Och när vi maler vitt mjöl så vill vi ha ett mjukt skal. När vi maler ett fullkornsmjöl med hel kärna så vill vi att skalet ska bli finfördelat. Då blir det torrare för att det är lättare att slå sönder skalet. Ah, såklart. Ja. Häftigt. Ja. Okej, okay. Ja, men då går vi vidare. Yep. Ja. Nu är vi ju inne i själva kvarnen. Mm. Kan du liksom guida oss från toppen och ner till där vi står idag? Vad är det som händer? Liksom, hur transporteras säden igenom det här? Säden den går ju upp till en inblötning. Ja. Och efter inblötningen kommer den till första vallstolen. Ja. Kort så kommer kärnan att behöva gå igenom vallstolarna 20 gånger. 20 gånger? 20 gånger innan vi har utvunnit allt ur kärnan. Okej, och vad är det första liksom? Vad är det första man utvinner ur den? Det första är ju att du separerar kliet från, alltså skalet på kärnan från mjölet. Ja, så vetekli, det är skalet? Det är, ja, det är det. Nu har du kunnat säga så här. Ja, man skulle kunna, fast ja. Men om vi förenklar lite, så är det yttersta skalet. Skalet är kli. Ja. Och sen utvinner vi kärnan som blir mjöl. Ja. Och den går igenom olika vallstolar för att få rätt fraktion. Går vidare till nästa stol. Och du har olika valsar, olika grovlekar på valsarna som gör att man kan processa denna då cirka 20 gånger innan vi har mjölet. Så du gör det där allra, allra finaste mjölet. Då har den liksom gått genom mindre och mindre vals hela tiden. Och det är så den mal som blir mindre. Ja, finare och finare vals kan man säga. Till slut har du släta valsar. Sen blåser vi upp allting i stora mjölsilosar. Ja. Och där har vi de olika kvaliteterna, för vi mal även i olika kvaliteter. När vi står till slut, vi står här i blanderiet nu, där vi kan blanda mjölerna utifrån kundens önskemål, vad de vill ha för styrka på sitt mjöl. Det är det här som nu blir det häftigt på riktigt. Jag förstår hela processen ner med att man maler det finare och finare. Men här så gör du liksom den slutgiltiga blenden. Det är här du liksom bestämmer hur slutprodukten ska bli. Så när vi vanliga konsumenter pratar om ett vetemjöl, då är det som att vi skulle prata om allt vin som ett rödvin. Mm. Men du kan göra liksom en oändlig uppsjö av olika sorters bara vetemjöl. Vi gör mjöl utifrån kundens önskemål, utifrån vad kunden vill baka. Det där är inte så illa häftigt. Ja. Levereras ju inte liksom, de kommer ju inte att hämta ut i luckan här. Nej. Utan det här kommer ifrån de olika silosarna och det blåser in. Vi måste ju jobba med ohyggliga mängder tryckluft. Det gör vi. Ja. Och det som, vi har ju stora tankar med mjöl. Ja. 1500 ton har vi här som vi kan blanda till olika kvaliteter. Sen blåser vi ut, antingen så lägger vi i en utlastningsbehållare till de här bulkbilarna som vi har också levererat till större kunder. Sen kan vi blåsa ner så vi lägger det i, så vi kan säcka ut i små säckar och till mindre bagerier också. Det här är ju så häftigt, kolla här. Det här fångade vi upp där uppe. Mannagryn. Mm. Men ni säljer ju inte så mycket mannagryn. Nej. Nej, så vad sjutton använder ni mannagryn till? Ska jag vara helt ärlig så använder vi mannagrynen till att göra rent våra bulkkulor på lastbilarna. Och det är att vi kan inte ha kemikalier i de här behållarna som ska rengöra kulorna, utan det ska vara livsmedel. Så vi blästrar kulorna invändigt för att de ska vara rena och hygieniska. Och du blästrar dem med mannagryn? Med mannagryn. Alltså det är bland det nördaste jag har hört på länge, men det är så himla roligt. Ja, de där detaljerna, jag älskar sånt. Nu går vi ner till magasinet. Ja. Ja. Måste jag fråga dig om, vad är det här för någonting? Det är plomber till våra bulkbilar när vi kör bulkmjöl. För att när en lastbil är lastad så plomberar man luckan. Plomberar utloppen där man egentligen blåser ut mjölet sen.
för att om en sån här är bruten när vi kommer till kund eller bageri, så får chauffören inte lossa den mjölen. Ja. Så vi ska veta, ingen får vara då. Tallat på ditt mjöl helt enkelt. Ja, ungefär. Ja, hörrni, nu har vi följt hela processen. Bakom mig så har vi storsäckar med mjöl i, inte nästa, men nästa video. Då ska vi se hur den här blir omvandlad till bröd inne på Pågens bageri. Tycker det var kul, vill att vi ska gräva ner oss ännu mer i svensk spannmålsproduktion. Kanske åka tillbaka hit i augusti, haka på en skördetröska ut och se hela den processen. Ja, tryck jättegärna på like. Också så här, vad vill du se för någonting mer kring det här? Skriv jättegärna en kommentar och berätta, ska vi försöka uppfylla det. Alltså, jag älskar ju svenska bönder och svensk matproduktion och vi måste kunna visa mer ifrån det här. Det kommer ju förstås mer från Pågen också. Håll utkik redan om ett par dagar och ja, om ni inte redan prenumererar så gör det.